bara pingpongbollar och ånglok. Det handlar ju framförallt om musik. Men om man tänker närmare efter så är ju nästan allting musik. Ja, till exempel grannpojkens moppe. Och polisbilen som jagar honom. Och barnavårdsnämndens ilskna telefonsignaler. Ja, mina öron har stått ut med ganska mycket genom åren av svaj och annat otyg som stått på. Jag har hört fast, hels och pick-upen